Jag är på Heden. Allsvensk bandy, central i Göteborg idag. Gais mot IFK Motala. Står efter 23 minuter spel 1-0 till Gais. Magnus Merén gör väldigt mal efter 2 minuter. Jag har IFK-bänken här i den veckan. Svenska Stefan. Då Gais, en spelare utvisad. Och hörna för IFK. Gais som började bäst, men IFK som börjar komma igång lite smått. Erik Ågren blev ringde sig febersjuk på morgonen och var inte med till Göteborg. Jonas Tell ersätter. Ska vi se här när han kommer. Kommer in där. Linus Johansson ute. Han resultatlöst. IFK behåller bollen genom Patrik Spångberg som lättar in den. Men det blir Gais boll. Gais kanske går till attack genom stjärnan Magnus Merén som här. Som Eklind som försöker en måttalare som går till måttalare. Jonas Eriksson. Jonas Eriksson sätter fart. Går runt och blir tacklad men blir bara frislag. Skjuter. Målvakten räddar. Bollen ut till August Kindvall som försöker nå någon men går till ingen. Så det kan hålla Nordlund här. Inte bollen Lidlund i fåntala. Spelar över till Kristoffer Sandell som lättar fram Jonas Eriksson. Patrik Stångberg som trocklar som bara han kan få frislag med sig. Linus Johansson vid bollen och Johan Thorsson. Som alla såg fick vi en utvisning på nummer 20 i Gais bandy. Och han heter ju Martin Andreasson. Han åker ut 10 minuter för slag på skridskor och tid för utvisning 23.05. Ja, vi återkommer lite senare från Heden.